Jag gjorde ju en efterlysning på radion där jag gick ut och sa att om det är någon som vet hur man ska hitta Diana då, som är min syster, hör av er. Och då var det faktiskt, jag har fått flera stycken som hört av sig. Och bland annat en då som har skrivit till mig på mitt Instagram i privata flödet där. Där hon har hittat en tjej som heter Diana i USA. Som då ska ha bott i Jerusalem. Men flyttat till USA. Och är i den åldern runt 34-35. Så nu tänker jag att jag ska ringa henne. Nu blir jag lite nervös. Åh gud, nu ringer det. Gud vad sjukt läskigt. Hello? Is this Diana? Yes. Yes, hi. My name is Laila. I'm calling from I'm calling from Sweden, and I'm sorry to be very what should I say? Okay, I'm calling because I'm looking for my sister. I'm searching for my sister that I never met, and her name was supposed to be Diana, and I'm just wondering if that's you, if your father's name is Mudir. No, my father's name is completely different. Okay. I wish you all the luck to find your father, your sister, but I'm not the right person. Okay, but I'm sorry if I bothered you, but thank you very much. No, you're not. Okay. Okay. Thank you. Bye. Bye-bye. Shit, jag kan inte ens prata engelska för jag blev så nervös. Jag bara... Jag kan inte ens komma på orden, liksom. Det känns lite så här, aha, får vi börja om då?